Var är Lukas? Men var är pappa någonstans? Var är barnvagnen? Christmas, I know you're close, but I'm looking for Salle, my husband. Har det kommit något nytt sen vi efterlyste Emma Falk officiellt? Jag förstår vad jag är hemma. Inget som betyder något. Är du gravid? Tack så mycket för hjälpen. Fan, har du ställt Lukas? Vad snackar du om? Vadå var det Lukas? Var det? Är han inte med dig? Hitta på mig, var det Lukas? Jag vet inte. Vad hade du tagit? Jag fick en mamma. Jag behövde något att sova på. Hur gammalt är barnet? 5 veckor. 5 veckor? Hej, hej, vad fan är ni? Hej, Stockholmspolisen. Ska ni ut och resa? Jag vill inte hem. Okej. Du kan kraftigt inte ha en gravid teenager skjul här. Det kan du simpelthen inte. Hon har inte andra. Tänk om någon tog honom medan jag låg och sov. Tror han ljuger. Kan inte du ta det? Du må inte säga det, visst du inte menar. Jag har gjort något riktigt jävligt dumt. Jag vill inte veta. Kan du förklara hur Lukas blod hamnade på dina kläder? Va? Hans dotter då? Vad har ni förhört henne? Då sluta prata. Vad är det du går och håller på? Meddelandet togs emot igår klockan 23:14. Om du inte kommer hem, nu ska jag säga fan ut honom genom fönstret. Vad har du gjort? Jag minns inte. Jag tror man kan ha glömt om hon har gjort något hemskt.